Hej allihopa! Välkomna till dagens öppna föreläsning på Stockholms universitetsbibliotek. Idag så ska vi prata om juridiska aspekter av öppen vetenskap. Och syftet med den här föreläsningen är att sprida kunskap om öppen vetenskap eller open science i Sverige och på Stockholms universitet. Och ett annat syfte är också att kunna öppna upp för dialog om de här frågorna. Så vi hoppas verkligen att ni vill och känner er trygga med att ställa frågor när Jonas har pratat färdigt. Jonas Holm som pratar idag, han är utbildad jurist. Han har jobbat på Stockholms universitet i ungefär 4 år. Varav ungefär 2 år här på universitetsbiblioteket. Och han är vår juridiska stödfunktion i alla frågor som, där biblioteket har en roll. Han har arbetat till exempel med den svenska nationella biblioteksstrategin som snart klar. Han är också ordförande i en arbetsgrupp i föreningen Liber som sysslar med biblioteksfrågor som handlar om juridik. Och det är en sammanslutning av ungefär 400 bibliotek i 40 europeiska länder som samarbetar bland annat om open science. Så och Jonas är en uppskattad kollega. Och om vi ska säga något personligt om honom så älskar han smågodis. Varsågod. Tack så mycket Sofie. Du ska bara ta på min nyckel. Hörs det här lagom? Tack så mycket Sofie. Det blir lösgodis ikväll. Hörrni, det är en förmån att få stå här idag och prata om ett ämne som verkligen engagerar mig. Jag hade en föreläsare här en gång på Stockholms universitet som inledde en föreläsning med att berätta om sitt liv som juridikprofessor här och sa att tiden går fort när man har roligt och ännu fortare när man går runt och har lite halvtråkigt. Så är inte fallet med just detta ämne, utan det här är någonting som jag brinner för och som Stockholms universitets bibliotek brinner för. Jag kan också säga att vi har profilerat oss ganska tidigt vid Stockholms universitet att arbeta med just de här frågorna som gäller öppen vetenskap eller open science. Det är också särskilt kul att se lite främmande ansikten här. Det är många från Stockholms universitet, men det är också många som är intresserade av andra anledningar. Jag skulle nästan vilja börja med frågor. Hur många jobbar med open science på ett eller annat sätt som sitter? I alla fall drygt hälften. Och vad gäller resten så hoppas jag ju då naturligtvis att ni är intresserade och ja, om vi inte säger anhängare så åtminstone nyfikna på vad open science kan innebära för högre utbildning. Jag vill också säga att det här ämnet utifrån en jurists perspektiv är rörlig materia idag. Det finns inte så mycket sanningar. Det jag kommer presentera här idag kallas, som ni ser här, juridiska aspekter av öppen vetenskap. Jag vet att säkert flera av er och flera av dem som kommer att titta på den videoupptagning som vi gör säkert snarare söker juridiska sanningar eller juridiska svar på hur det ligger till med juridiken kontra öppen vetenskap. Men det här är någonting som vi jurister just nu arbetar med och försöker förstå. Vi försöker anpassa oss och vi försöker att få de här vackra visionerna om öppen vetenskap att passa in i ett juridiskt regelverk. Så det jag kommer erbjuda här idag, det är mitt perspektiv så att säga. Sen finns det naturligtvis andra, väldigt många jurister som jobbar med de här ämnena. Och jag kommer erbjuda min erfarenhet under de här 2 åren som jag har jobbat med open science. Sen vet jag att det sitter några jurister här i publiken också. Jag hoppas att ni vill gripa in på slutet och ställa några klyftiga frågor. Utifrån vilket perspektiv har jag de här erfarenheterna? Jo, jag jobbar här på biblioteket med ett gäng olika juridiska områden kan man väl säga. Framförallt avtalsrätt. Vi jobbar naturligtvis mycket med licenser här på biblioteket. Vi köper och använder licenser. Vi använder upphovsrätt i olika sammanhang så att jag hanterar upphovsrättsliga undantagsregler i praktiken kan man väl säga. E-böcker är ett juridiskt område som vi har att hantera. Naturligtvis open access som vi kommer komma in på idag. Open access publicering till exempel. Vi jobbar i viss utsträckning med digital exemplarframställan för att bevara de fina samlingar vi har här på biblioteket. Jag jobbar med integritets- och dataskydd i viss utsträckning. Och det är ju någonting som är tätt förbundet med det som vi ska prata om idag, forskningsdata och öppen vetenskap.
Vi jobbar i viss utsträckning med att digitalt tillgängliggöra material vid Stockholms universitet. Vi har sedan årsskiftet ett avtal där som innebär att vi kommer att tillgängliggöra alla doktorsavhandlingar som är framlagda vid Stockholms universitet. För den som är nyfiken, så de kommer att finnas på vår webb. Och det är första gången det görs i Sverige. Det är vi mycket glada för. Vi jobbar med publicering. Vi har ett publiceringshus här som vi kallar för Stockholm University Press, som publicerar akademisk publikation. Jag jobbar med att hantera det här som brukar kallas för big data, stora informationsmängder och hur man kan hantera dem juridiskt. Pliktleverans är också ett sådant juridiskt område, liksom offentlighets- och sekretessfrågor. Bakom allt det här så ligger ju den här stora frågan om digitaliseringen, och det är därför jag är särskilt glad att prata här idag, därför att det här tillhör verkligen mitt specialintresse som jurist. Det här med de juridiska konsekvenserna av digitaliseringen. Om vi ska backa lite grann och titta i en europeisk kontext för att sedan zooma in på Sverige på öppen vetenskap utifrån en juridisk horisont, så kan man väl säga att det är ett viktigt basdokument när det gäller EU:s arbete med open science. Det är EU-kommissionens rekommendation om open science från 2012. Och sedan dess har ju EU arbetat ganska intensivt med de här frågorna på policynivå. Inte minst Nederländerna, som var ordförandeland 2016, ett halvår 2016 i EU, jobbade mycket intensivt med open access-frågor och publicerade då vad man brukar kalla för the Amsterdam Call for Action, som innebär att målsättningen inom EU är att såväl publicering ska ske open access som tillgängliggörande av forskningsdata ska ske genom open science. Och det pågår också och finns avsatt särskilda projektmedel för det man kallar European Research Area, eller ERA. Vetenskapsrådet, jag vet inte, har vi någon från Vetenskapsrådet här idag? Nej, de har mejlat tidigare idag. Har ju uppdraget att plocka fram nationella riktlinjer för öppen tillgång till vetenskaplig kommunikation. Mycket viktigt dokument för svenskt vidkommande naturligtvis. Och jag är också säker på att många av er känner till forskningsproppen som kom i början på, eller under hösten 2016, som heter Kunskap i samverkan. Och som tydligare lyfter fram de här frågorna om samverkan med det omgivande samhället. Där open science naturligtvis är en viktig byggsten. Så, de juridiska aspekterna då, eller de två juridiska skolorna som berör det här med open science, det är ju framförallt immaterialrätten och personuppgiftsansvaret, eller det som vi kallar för integritetsrätten. Som juridiska discipliner så är det ju framförallt upphovsrätten då, som applicerar på det som publiceras med open access. I vissa fall så gäller naturligtvis också patentlagen för forskning som är patenterbar. Hela open access-begreppet måste också silas genom det som vi kallar för lärarundantaget i svensk lagstiftning. Och vad det innebär, det kommer jag att återkomma till om en liten stund. Å andra sidan så har vi också den här personuppgiftssidan av open science. Och där är det den integritetsrättsliga lagstiftningen som framförallt är av betydelse. Det är personuppgiftslagen och det är inte minst EU:s dataskyddsförordning som trädde i kraft 2018 som påverkar hur man kan tillgängliggöra forskningsdata. Och just dataskyddsförordningen kommer vi att komma in på. Det finns också en uppsättning särskilda registerförfattningar, till exempel patientlagen, patientdatalagen och liknande, som också bör beaktas vid forskning. Vi har också ett sätt lagstiftning som gäller offentlighet, sekretess och arkiv, som också är mycket viktigt att känna till. Jag tänkte kasta ut en fråga här till publiken. Vem är det som äger forskningsdatan vid ett lärosäte? Ja. Ja, precis. Och det här brukar generera väldigt olika svar när jag är runt och pratar om det här. Det brukar skrikas att det är huvudmannen och det är forskaren, beroende på kanske vem man själv är som svarar på den frågan. Men om vi ska reda ut detta med ägarskap, så måste vi då först börja, menar jag, att titta på vad är det vi menar med ägandeskap. Tittar vi på den sidan som berör open access, alltså publicering, upphovsrättsliga frågor, då är ju ägandeskapet till publikationen. Det är alltså upphovsrätten som någon äger.
till exempel en forskningspublikation. Föremålet för ägandeskapet, det är ju då ett verk som har upphovsrättsligt skydd. Och det finns det då specifika lagbestämmelser för upphovsrätt respektive patent då, om det är frågan om ett patenterbar ett forskningsrön. Medan om vi å andra sidan talar om open science, då är det ju enskilda forskningsdata som man kan börja tala om ägandeskap till. Och enskilda data uppfyller inte någon verkshöjd i upphovsrättens mening. Det är alltså inte, det går alltså inte att ha ett upphovsrättsligt ägandeskap till forskningsdata. Däremot så finns det ett juridiskt ansvar för den här datan. Och det är då dels ett personuppgiftsansvar och det är ett offentlighets- och sekretessansvar samt ett arkivansvar för forskningsdatan. Och det ansvaret är det huvudmannen som har. Så i den bemärkelsen så menar jag att det är tydligt att det är lärosätet, alltså huvudmannen, som äger forskningsdatan. Även om jag vet att det låter kontroversiellt i vissa sammanhang. Sen finns det vissa då mellanprodukter, eller vad vi ska säga, om vi talar om datasets. Om vi har ett set med olika data som är strukturerat enligt en viss arbetsinsats som har krävt ett visst intellektuellt arbete och som är sedan lagrad i en viss form så att det blir sökbart till exempel. Ja, då kan vi börja tala om att det istället finns ett katalogskydd som är en typ av upphovsrättsligt skydd till datasets. Så att det finns så att säga en lite glidande skala här mellan att vi har enskilda data, vi kan ha datasets och så småningom så har vi en forskningspublikation i form av en avhandling eller en rapport. Så att när man analyserar vem som äger det här så skulle jag väl säga att man måste hela tiden betrakta var på forskarens tidslinje vi befinner oss någonstans. Befinner vi oss i början av forskningen där man kanske bara har en idé, då har vi inget skydd alls. Det är ju nämligen så att upphovsrätten skyddar inte idéer. Jag kommer komma in på det om en liten stund. Så småningom börjar man insamla data. Man börjar testa sitt forskningsrön. Man börjar kanske strukturera data på vissa sätt. Man gör dem sökbara. Och någonstans där kanske man kan börja tala om att det kan finnas ett katalogskydd för databaser. Och så småningom så har vi en forskningsrapport eller en forskningspublikation. Och där har vi ju en tradition i svensk rätt som säger att det faktiskt är forskaren själv som äger sin upphovsrätt. Låt mig återkomma till just den punkten om en liten stund. Jag vill slänga ut en liten provocerande påstående här. Och det är ju detta som jag också har nämnt i andra sammanhang, att open access till forskningsdata, eller det som vi brukar benämna som open science, det står faktiskt i direkt konflikt med personuppgiftsskyddet. Och det här är ju ett dilemma som vi jurister har att hantera när det nu gäller att vi ska jobba nationellt och lärosätes lokalt med open science. Det tycker jag är en stor utmaning och det ser vi fram emot att arbeta med, fördjupa oss i. Återvänder vi en stund till upphovsrätten och det immaterialrättsliga skyddet, så är det som jag nämnde så att det endast är verk som uppfyller en viss verkshöjd som skyddas. Det är också så att det är viktigt att poängtera att upphovsrätten skyddar ju inte forskningsrön. Går man runt och har en skitbra idé om ett forskningsprojekt så kan inte det skyddas upphovsrättsligt, utan det är först när du fixerar din forskning i någon form som man uppfyller det här kravet för att ett upphovsrättsligt skydd ska inträda. Som jag nämnde också så är det så att forskning som är patenterbar skyddas av patentlagen. För de här speciella formerna av öppen produktion som vi brukar kalla för open code eller öppen kod eller open source, så är det också bra att känna till att det finns särskilda skyddsregler, alltså immaterialrättsliga bestämmelser för datorprogram som bör iakttas. Och det kan ju också nämnas att open learning, alltså öppna lärresurser som vi jobbar med till exempel mycket här på biblioteket, har upphovsrättsligt skydd. När vi kommer då till detta som vi kallar för lärarundantaget, så är vi inne på en juridisk delikatess kan vi väl säga. Det här är någonting som jag har, och jag vet att mina kollegor också har åkt runt på flera olika konferenser med högskolejurister och diskuterat hur det egentligen förhåller sig. Det är ju nämligen så att en huvudprincip inom upphovsrätt är att den som skapar verket naturligtvis förvärvar upphovsrätten. Det känns ju självklart, eller hur? Men det är också så att praxis i anställningsförhållanden är att skapas det här verkets skyddsföremålet inom ramen för tjänsten, så är det arbetsgivaren som förvärvar upphovsrätten.
det är liksom ett undantag. Sen finns det en särskild praxis eller en rättslig tradition i Sverige som då gör gällande att upphovsrätten för det som produceras inom högskolan, det tillfaller forskaren eller läraren. Och det här är lite ojämnt tillämpat i Sverige är min uppfattning. Att på vissa lärosäten så tillämpar man strikt det här lärarundantaget. Det är bara forskarna själva som får sin upphovsrätt till det som publiceras. Medan det ser olika ut på andra lärosäten i Sverige. Det här framgår inte explicit av lagstiftning, utan det är en rättslig tradition som eventuellt enligt min uppfattning skulle behöva kodifieras eller utredas på något sätt. Hur ser det ut här då? Hur ser det ut på SU? Vad säger mina juristkollegor? Jag skulle vilja säga att vi våra rekommendationer, vi tillämpar med lärarundantaget här. Ja, det skulle jag säga. För alla med läraranställning. För alla med läraranställning. Det är naturligtvis annorlunda för TA, så kallad TA-personal. Jag till exempel. Det här äger universitetet. Om vi fortsätter tala om upphovsrätt så vill jag också ta upp en fråga som jag tror att många av er känner till, och det är ju detta med Creative Commons-licenser som är väldigt aktuellt just nu. Creative Commons är en icke-vinstdrivande organisation, en global organisation som arbetar för ett tillgängliggörande av forskning och information på olika sätt. Open access, det kan ju ske genom att man signalerar att det material som jag äger rättigheter till, det får användas på ett visst sätt. Frågan är ju då hur det ska signaleras på ett sätt som är begripligt, globalt och till och med maskinellt läsbart och konsekvent. Och då har föreningen Creative Commons tagit fram vad jag brukar kalla för ett gränssnitt för att signalera upphovsrättslig licensiering. Det är nämligen så att genom att använda de här olika typerna av Creative Commons-licenser så kan man signalera att det material som jag publicerar på webben eller i en fysisk tidskrift, det får användas på ett visst sätt enligt vissa olika variabler. Och de variablerna, det är de bokstavsförkortningar som vi ser här. Och det handlar bland annat om att huruvida man får använda materialet i ett kommersiellt eller icke-kommersiellt sammanhang. Det handlar om man får göra ändringar när man återanvänder det skyddade materialet. Och det kan handla om hur man måste återge vem som är upphovsman till materialet. Vi har inte riktigt tid idag att gå igenom alla varianterna. Men de inleds med CC, CC-BY är det vanligaste, och det innebär då att man får använda materialet fritt, gratis, så länge man anger huvudman helt enkelt, eller upphovsman till verket. Jag rekommenderar alla som är intresserade att gå in på Creative Commons.org, eller Creative Commons Sverige finns det till och med, och ta en titt på de här Creative Commons-licenserna. Det är ett bra verktyg om man som forskare är intresserad av att publicera med Open Access. Därför att det har ju också kommit att bli den internationella standarden. Stora forskningsfonder som till exempel Wellcome Trust tillämpar CC-BY. Det kan ju också vara så här att Open Science kan tillkomma genom lokala policies på lärosätet. Jag vet att vi har en sån till exempel på Stockholms universitet. Och det behandlar ju framförallt hur olika vetenskapliga publikationer ska publiceras vid lärosätet. Och kanske allra mest betydelse får ju detta för avhandlingarna, hur de publiceras. Idag så har vi då till exempel vid Stockholms universitet en policy som säger att sådana publikationer, till exempel avhandlingar, bör publiceras open access. Men vårt rektorsbeslut i den här frågan, nota bene, innehåller inget krav att det ska publiceras open access. Det är viktigt att komma ihåg. Och det där har ju också sin bakgrund i lärarundantaget som vi precis diskuterade. Det finns ett ganska aktuellt fall där en högskola, vi behöver inte nämna vilken, hade ett rektorsbeslut som däremot stadgade att all akademisk publicering vid universitetet, inklusive avhandlingar, ska publiceras open access. Varpå då en forskare anmälde detta till justitiekanslern för prövning. Det ledde inte till något faktiskt ärende, men det visar ändå på att den här dynamiken eller den här spänningen som kan finnas mellan forskarnas upplevda äganderätt till sin upphovsrätt och universitetets vision att publicera open access. Och den ska vi vara medvetna om. Om vi går in då istället på öppna data och personuppgiftslagen, så är det viktigt att känna till att i Sverige så har vi idag en personuppgiftslag, den är från 98.
som helt enkelt säger att behandling av känsliga personuppgifter i forskningsdata, det måste ha uttryckligt lagstöd. Nuvarande personuppgiftslag innehåller också en så kallad missbruksregel som är att, ska vi säga, ett lite enklare, ett lite lättare regelverk. Och innebörden av detta är att man får använda personuppgifter i ostrukturerat material så länge det inte sker på ett sätt som kan betraktas som missbruk av den här möjligheten, det vill säga ett sätt som är till men för ägaren eller innehavaren av personuppgiften. Enligt personuppgiftslagen ska det också inhämta samtycken från den vars personuppgifter man samlar in och behandlar. Det ska hos varje personuppgiftshanterande instans eller institution finnas ett personuppgiftsombud. Vårat personuppgiftsombud råkar sitta här borta i publiken. Vi kan se om ni har några frågor till henne senare. Är det så att man som lärosäte anlitar till exempel en molntjänst för att lagra personuppgifter, så är det fråga om ett personuppgiftsbiträde, och det ska man göra med ett särskilt personuppgiftsbiträdesavtal. Det finns också, mycket bra att känna till, ett antal olika registerförfattningar, till exempel patientdatalagen, som är bra att läsa parallellt med personuppgiftslagen om man forskar inom ett specifikt område, till exempel. Life science skulle kunna vara ett sånt område när man forskar på patienter. En annan aspekt utav detta är naturligtvis etikprövning. Det är ju aktuellt, inte minst på sistone, eller hur, det känner ni till. Där har vi redan idag en lag om etikprövning av forskning som gäller människor. Den är från 2003. Det finns också naturligtvis lärosätets lokala policies och riktlinjer och etiska råd, så också vid Stockholms universitet. Och det finns i Sverige 6 olika regionala etikprövningsnämnder och en central etikprövningsnämnd. Jämte då bestämmelser i högskolelagen om oredlighet i forskning, som är bra att känna till. Om vi istället talar om det tredje lagstiftningsområdet, offentlighets- och sekretesslagstiftning, så finns det då det som vi jurister brukar kalla för OSL, offentlighets- och sekretesslagen, där huvudregeln i ett land med offentlighetsprincip som vi har i Sverige är att alla handlingar som inkomna till eller upprättade vid myndighet är allmänna. Det är så att säga huvudregeln. Från detta så kan man ha undantag genom sekretess, och för vårt område är det framförallt då forskningssekretess som är så att säga sekretessgrunden. Och det är ju också någonting man måste ha i beaktande, både när man samlar in naturligtvis forskningsdata, när man eventuellt skulle komma att aktualisera frågan om att lämna ut den här forskningsdatan, eller när man gör en laglighetsprövning av att lagra forskningsdata i till exempel en molntjänst, så måste man ju ta sikte även på de bestämmelser som finns kring offentlighet och sekretess. Det är också så att det finns en arkivlag och en arkivförordning som reglerar hur egentligen alla naturligtvis myndighetshandlingar, men också forskningsdata, ska lagras och långtidsbevaras. Och det är naturligtvis så att arkivlagen bör beaktas även i universitetets arbete med open science. Ja. Mm. Det betyder att en forskningsansökan blir publik. Detta betyder att en forskningsansökan blir publik. Det vill säga, den kan då hämtas upp av vem som helst. Ja, alltså den är ju inkommen till eller upprättad vid myndigheten. Men sen vid varje förfrågan om att en sån skulle lämnas ut, så får man ju göra en sekretessprövning naturligtvis och se om den innehåller någonting som skulle kunna omfattas av någon av sekretessgrunderna. Jag tänkte när man skickar in en ansökan, så är det för att man ska kunna... I samband med att en ansökan skickas in, så kan det ju vara att man faktiskt gör det i konkurrens med många andra, såklart. Mm. Och är den då offentlig, så kan konkurrenterna få tillgång till den. Och jag tror inte att det är sekretessgrundande, som jag förstår det. Det är en spännande fråga. Alltså, kan vi spara den på slutet i frågestunden, så kan vi bolla den lite med publiken. Personuppgiftslagstiftningens område, det är ju då EUs dataskyddsförordning. Den är klubbad och klar. En förordning innebär ju korthet, till skillnad från ett direktiv, att den är direkt tillämplig i alla medlemsländer.
Det kommer den vara från och med den 25 maj 2018, alltså det är bara ett drygt år kvar tills den införs. I väldigt korta drag, det här är en ganska lång förordning, så innebär det att missbruksregeln försvinner. Det finns ett högre krav på samtycke och det ska alltså vara ändamålsenlig behandling av personuppgifter. Det innebär att det finns naturligtvis en svårighet med att generellt samla in en massa forskningsdata och lägga i ett repositorium för eventuell framtida forskning inom alla möjliga områden eller forskningsprojekt. Utan det ska alltså vara ändamålsenligt specifika forskningsprojekt som man samlar in data för. Förordningen utökar vad som är känsliga personuppgifter, vilket innebär att vi får en ny högre skyddsnivå på detta. Jag skulle också säga att det här kommer innebära att man får göra en inventering vid varje lärosäte och börja identifiera högriskprojekt. Både befintliga högriskprojekt och eventuellt tilltänkta högriskprojekt. Jag skulle också gissa att det här kan komma att innebära att nya individuella samtycken måste börja inhämtas för att kunna behålla vissa data som man har i olika forskningsdatabaser. Det är väl min gissning. Och det är väl också så att man kommer att döpa om personuppgiftsombuden till dataskyddsombud med anledning av att man inför förordningen. Det kan också vara bra att ha i bakgrunden då att bryta mot den här förordningen eller göra fel i den nya dataskyddsförordningen. Det är förenat med väldigt höga skadestånd i miljon euroklassen så att säga. Vilket är viktigt att komma ihåg. För att så att säga implementera den här dataskyddsförordningen så pågår det nationellt ett antal utredningar. Det finns bland annat ett huvuddirektiv som heter 2016-15 som handlar om hur vi nationellt ska implementera det utrymme då som dataskyddsförordningen ger. Det behandlar bland annat arkivfrågor och det är klart i maj 2017. Men det finns också en särskild utredning som fokuserar på forskningsaspekterna av dataskydd och den görs av Cecilia Magnusson Sjöberg som är professor i förvaltningsrätt och vi har faktiskt utredningens sekreterare som sitter här i publiken. Och som jag har förstått det så kommer ni att avlämna ett delbetänkande i juni 2017. Som man väl kan väntas innehålla en ny forskningsdatalag och kanske en ny etikprövningslag också, eller förslag om sådana. Och man kan väl säga att målet med det här arbetet det är ju att möjliggöra forskning med beaktande av integritet. Målet är ju inte att för sakens skull försämra nuläget vi har för forskning. Men man måste ju så att säga beakta det här tvingande de tvingande lagbegränsningarna som dataskyddsförordningen ger. Utredningen kommer också att titta på skyddsåtgärder och i ett andra skede infrastruktur för långsiktiga lösningar av forskningsdatabaser. Det pågår naturligtvis också ett lokalt arbete på olika lärosäten med Open Science och de integritetsrättsliga aspekterna av Open Science. Vi har här på Stockholms universitet producerat en utredning under hösten som heter Hantering av forskningsdata vid Stockholms universitet. Huvudförfattare till denna har varit Sabina Anderberg. Sabina är inte här idag. Men den här är offentlig, den finns tillgänglig och är man intresserad så kan man vända sig till Stockholms universitetsbibliotek. Man kan säga att den innehåller dels juridiska aspekter men också praktiska aspekter, lagringsaspekter, arkivfrågorna tas upp och vi diskuterar också infrastruktur för forskningsdata. Jag tror också att detta kommer att innebära ett mer intensifierat arbete vad det gäller etikprövning på lärosätena. Man kommer att bli tvungen att börja fundera vad man har för forskningsinfrastruktur. För långtidslagring till exempel utav forskningsdata men också för databaser och hur individuella forskare idag lagrar sin forskningsdata. Det kommer också innebära lite mer arbete för oss som jobbar med juridisk rådgivning tror jag på lärosätena också. Det kommer att intensifiera frågorna om juridiken och open science. Till sist bara några visdomsord som jag kanske vill skicka med här då. Att tänk på att lagstiftningen och rättstillämpningen på det här området är ju levande materia idag. Det är inga självklara svar eller sanningar som jag har stått här idag och levererat utan det här är ju någonting som
i allra högsta grad arbetas med just nu. Men som sagt, lagstiftningens mål är ju inte i sig att försämra nuläget för forskning, utan man vill ju möjliggöra forskning med under, alltså schyssta och ordnade former helt enkelt. Mitt sista råd går direkt till forskarna, att använda sunt förnuft. Alltså börja inte med data, börja inte med att tillgängliggöra öppet data som innehåller uppgifter om personer. Gör de det, alltså innehåller forskningsdatan uppgifter om personer, så tänk alltid en extra gång innan du gör en öppen eller fråga lärosätets juristen. Tack så mycket. Det var det jag tänkte säga så här långt. Och sen så hoppas jag att det finns frågor. Ja. Och eftersom det här är en inspelning så hoppas jag att ni kan vänta tills jag kommer med mikrofonen. Är det någon som vill börja? Vill du fortsätta din fråga? Frågan om forskningsansökningar. Och om de skulle omfattas av offentlighetsprincipen. Det skulle jag också gissa att de gör. Men min uppfattning är väl ändå att man gör en prövning vid varje förfrågan om ett utlämnande om sådana ansökningar. Så absolut, det finns en risk om du skickar in en sån i konkurrens med andra kollegor och du har information där som du inte vill ska bli offentlig. Men man gör ju också en prövning vid varje eventuell begäran på den här. Så att det är för mig jättesvårt att svara generellt på om de skulle omfattas. Jag vet inte om någon, Agneta eller Emma kanske har någon klok. Jo, jag tänkte säga så här, rent arkiv, ur arkiv och dokumenthanteringssynpunkt, alltså Göran Rydberg, jag är ansvarig för arkiv och registratur här vid Stockholms universitet. Och det är ju så att när man lämnar in, och här har jag expertis också från forskningsstöd, men en del av de här lämnas ju in via särskilda system som till exempel Prisma och så vidare. Och all information i de här systemen är ju allmänna handlingar, alltså möjliga att lämna ut. Sen är det frågan om man lämnar in en ansökan om bidrag. Då gäller det ju så att säga att kunna bevisa då, så att säga, att informationen innehåller sekretess. Mm. Ja, men det måste finnas en paragraf i offentlighet och sekretesslagen och säga att man inte kan... En sekretessgrund. Ja, en sekretessgrund. Mm. Finns det inte det så är det allmän handling och den är prövbar att lämna ut. Och det spelar sedan ingen roll. Så fort du skickar in en ansökan, oavsett om det sen beviljas eller inte. Jag förstår det att man vill inte gärna skylta med syn om man nu har sökt pengar, ännu mindre om man inte får pengar. Mm. Men det spelar ingen roll ur arkiveringssynpunkt. Det ska ändå, det är allmän handling som kan lämnas ut och ska bevaras. Var det svar på din fråga? Alltså det är jättesvårt att ge ett generellt råd. Det blir väl ett moment av riskbedömning här då på något sätt för dig och dina kollegor. Men man gör ju en individuell prövning och man prövar om det finns en sekretessgrund i vart enskilt fall. Jag tänker också att konkurrensen handlar om att de måste veta att du har skickat in den. Alltså att de måste ju be om filerna. De ligger ju inte öppet och sök bara på Google till exempel. Så på det sättet så kan man ju säga att de är lite skyddade i alla fall. Känns det så lite närmare? Jag tänker nog att det är så att kanske ett tag man kan dröja på det man lämnar ut det tills att konkurrensen är inaktuell helt enkelt. Du kanske får prata med arkivchefen om det. Det kan man ju inte göra, skulle jag säga, Göran. Just de här typen av förfrågningar, de ska väl lämnas ut så fort som möjligt. Linda? Ja. Jag kan bara säga, kanske bara i anslutning till det här sista. Jag har en bakgrund som chefsjurist på Vetenskapsrådet, forskningsrådet Formas. Och det förekommer ju ganska ofta att man får begäran om utlämnande av inlämnade ansökningar. Men under pågående beredning så brukar man inte lämna ut dem. Och det är ju då konkurrensen är som tuffast. Liksom. Så när beslutet är fattat, ärendet avslutas, då gör man då det. Är det svårt med sekretessbiten. Ja. Bra, nu fick vi något som var lite hoppingivande för dig. Och jag ska bara kalla till en liten sak. Att jag läste att regeringen tror jag har tillsatt en utredning nu för att titta på just den här frågan för att kunna öka skyddet vid forskningsansökningar. Jag läste bara en kort notis, jag vet inget mer. Men så det kanske kommer hända något. Spännande, det måste vi följa upp helt enkelt. Ja. Har vi några fler frågor? Fler frågor? Jag har annars några frågor. Ja, men dra någon fråga då. Se var jag hamnar någonstans.
Jag hade ganska många, så jag försöker inte ta allihopa. Jo, men jag tänkte på en sak, det här med personuppgifter och integritet. Mm. Det är en fråga som jag har, som jag tänker på. Jag själv skriver om kvalitativa forskningsdata där man ofta gör intervjuer. Mm. Vad är det som gäller? Vad är en personuppgift egentligen? Alltså för det första så finns det ju två skyddsnivåer skulle jag säga. Att det finns ju personuppgifter och så finns det känsliga personuppgifter som är ytterligare en nivå i detta. Men allting som egentligen är hänförligt till en fysisk person är ju en personuppgift. Så vad de jobbar till exempel? Ja, definitivt skulle kunna vara en sån sak. Jag var på en sammankomst på Datainspektionen nyligen där man diskuterade om en hjärtfrekvens. Om någons hjärtfrekvens skulle kunna vara en personuppgift. Förmodligen, eftersom det går att den är så att säga unik för dig som person. Så att det är allt som kan häröras till Sofie Wenström är en personuppgift om dig, kan man säga. Mm. Precis, för det är ju också väldigt viktigt. Sen kan man ju anonymisera material naturligtvis. Så att man på det sättet undviker den här personuppgiftsproblematiken. Ja, men för det kan jag tänka mig att det kan vara ganska svårt med kvalitativa data att anonymisera tillräckligt mycket. Alltså och att de fortfarande ska vara användbara. Exakt. Ja. Om man pratar om institution X och institution Y och jämför dem. Liksom, alltså det är jättesvårt att avgöra, tycker jag i alla fall, vad som är. Jag tycker också att det är svårt och det där är ju en delikat gränsdragning verkligen. För att går man in och anonymiserar för mycket. Då blir det ju till sist omöjligt att använda de här på något kvalitativt sätt. Men man kan ju också, det finns ju möjlighet att man kan anonymisera med hjälp av olika nycklar. Alltså med, där du så att säga låser in personuppgifterna men fortfarande kan använda data genom att du har en nyckel eller du har en IT-infrastruktur som gör att man anonymiserar det som härrör till en person. Och låser det, men att själva datan fortfarande är använd. Och då är nästa fråga, för forskare då som jobbar på ett universitet, tror du, finns det hjälp till exempel på Stockholms universitet att kolla sådana här saker? Jag fruktar väl att det inte finns jättemycket just teknisk expertis just nu. Men däremot så är det så att just dataskyddsförordningen som jag talade om behandlar ju också faktiskt rent tekniska aspekter, infrastruktur, lagringsaspekter av persondata. Och det innebär ju förmodligen att vi i förlängningen kommer att bygga upp nationell kompetens och förhoppningsvis också lärosätes lokal kompetens på det här området. Det tror jag blir nödvändigt i framtiden. Gud, sant. Yes. Tack. Hej. Hej, jag heter Lovisa och jag arbetar också på biblioteket. Och jag funderade lite på det här när du pratade om vem som äger datat, så kommer du in på katalogskyddet till data som är bearbetat. Just det, på vilket sätt, jag som inte har så bra koll på de olika juridiska bitarna, på vilket sätt påverkar katalogskyddet? Eller hjälper? Det hjälper på det sättet att katalogskyddet som, om jag minns rätt nu freestylar jag här, men jag tror att det återfinns i 49a i upphovsrättslagen. Och är harmoniserat genom ett EU-direktiv från 96 om databasskydd. Det här erbjuder då ett upphovsrättsligt liknande skydd för vissa typer av investeringar. Det vill säga att man har gjort en viss typ av intellektuellt arbete, lagt ner det i att systematisera någon typ av information, till exempel forskningsdata. Och om det då är investerat ekonomiskt eller i arbetstid, intellektuellt arbete med att strukturera det här på ett visst sätt, så har den här själva systematiseringen av data, den har ett databasskydd. På svenska, eller i svenska upphovsrättslagen så talar man om ett katalogskydd. Och vi har ju, jag ser att Per Stam sitter här, vi har ju ett väldigt aktuellt fall. Jag vet inte om vill du säga några ord om det? Apropå ett praktiskt exempel på tillämpligheten av den här databasskyddet. Ja, det är komplicerat, men i korthet är det så att jag jobbar med Strindbergs samlade verk och där publiceras alla under lång tid framarbetade textvolymer och kommentarer i litteraturbanken fritt. Det är digitala filer som har investerats en hel del arbete i. Dels arbetat för och pengar. Böcker, ja, mycket pengar också säkert. Först böcker och sen göra om böckerna till digitala filer.
Och sen har ett förlag glatt tagit de här filerna och publicerat dem och tagit betalt för det. Mm. Och där ungefär är vi i en process nu. Mm. Och där det är inte helt lätt att dra gränser. Det är inte helt lätt. Och det jag har försökt hjälpa Per med, det är ju så att Strindberg är ju, som ni vet, befinner sig i det oskyddade området som upphovsrättsligt brukar kallas för public domain. Det vill säga han har varit död i mer än 75 år. Men frågan är om det arbete som Per och hans kollegor har gjort genom att strukturera de här texterna, återställa dem till sin originalform och tillgängliggöra dem tillsammans i ett strukturerat sammanhang på Litteraturbanken. Om det lever upp till kravet på det här arbetsmässiga eller ekonomiska investeringen i databasskyddet. För i så fall så skulle ju Per och hans kollegor eller Stockholms universitet ha ett databasskydd eller ett katalogskydd till den här databasen. Så det kan ju påverka om du jämför med datan, alltså enskilda data som är oskyddade upphovsrättsligt. Så när du börjar strukturera och jobba i dem så kan det ha ett skydd. Men det räcker inte med att städa det? Nej, det gör det inte, utan det måste ju vara en viss nivå av arbete. Det finns ganska dåligt med rättsfall, vilket är ett av våra problem när vi hanterar den här frågan, på vad som faktiskt ska behöva göras för att uppnå ett sånt här databasskydd eller katalogskydd. Mm. Men det finns som sagt ett EU-direktiv och det finns en del EU-rättsliga domar på området. Yes. Jag gick på Centralina Viva, jag jobbar här på Stressforskningsinstitutet och vi har ju hanterat mycket data och större databaser och jag skulle gärna lite höra lite mer om den här nya EU-direktivet. Bland annat nämnde du att det kommer kanske behövas nya individuella samtycken och det är ju en väldigt arbets- och pengarkostnad om det handlar om flera tusen personer till exempel. Och, alltså, kan du lite bara med i detalj berätta vad du tror hur det kommer att se ut? Hur det kommer att se ut? Ja, jag tror att det kommer att innebära ett omfattande arbete och det arbetet är redan igång på Stockholms universitet med hur den här förordningen, som det är inte ett direktiv utan den är förordning direkt till hur den ska implementeras vid lärosätet. Och jag tror att i den inventeringen så kommer det säkert att ingå att man tittar på de samtycken som finns idag i de olika forskningsprojekten man har samlat in data och se om de duger, om de lever upp till de krav som dataskyddsförordningen ställer på samtycken. Jag undrar till exempel, alltså det finns ju nu det här samtycket att genom att man besvarar ett enkät så samtycker man faktiskt det indirekta samtycket eller något kallas det. Du menar det som någon slags, det som vi jurister brukar kalla för konkludent handlande, ja, att man genom att bete sig på ett visst sätt. Så är det till exempel något som alltså, inte kommer att finnas kvar? Ja, det tror jag är alldeles undermåligt alltså, och helt otillräckligt i dataskyddsförordningen. Och hur gör man då med äldre data till exempel? Det är väl det som är en av de frågor som det här arbetet med att utreda dataskyddsförordningen och implementera den i Sverige går ut på. Så att säga. Hur gör man med redan idag uppbyggda databaser där man har olika typer av samtycken? Så var samtyckeskrav kanske är lägre än de som nu kommer ställas i dataskyddsförordningen. Det är en komplicerad fråga. Det är jättesvårt. Och sen, alltså, jag undrar också, det här går ju väldigt emot just vad Vetenskapsrådet vill, att man ska göra data offentligt tillgängliga och samtidigt ska det bli svårare. Hur kommer det? Ja, det är precis det som min slide sa här, att det står i direkt konflikt med alltså, och det är som forskare sitter man ofta väldigt däremellan och ska både behöver man pengar som kräver att man ska göra offentligt tillgängligt och på andra sidan så är det. Nej, men det är ju det här som ställer jättekrav på oss som jurister som arbetar med att ge rådgivning i de här frågorna. Och även då på utredningen, forskningsdatautredningen och på myndigheter som till exempel Datainspektionen som är dels tillsynsmyndighet men också ska utfärda rådgivningar och rekommendationer på det här området. Det är ett stort arbete och det är drygt ett år bara kvar till den här dataskyddsförordningen ska fungera i praktik. Så det är bråda dagar, kan man säga. Vi har lite tid kvar för frågor. Vi sparade det med flit, för det här är inte särskilt enkelt tycker jag. Nej, eftersom det ibland kan ha med tolkningsfrågor att göra. För jag hade också samma, det var en jättebra fråga om vad man gör med gammalt material.
För jag tänkte, om man då säger att du redan har varit duktig och publicerat då dina data öppet. Mm. Frågan är ju då liksom, ja men om man då enligt Vetenskapsrådet ska göra det, har man gjort som man ska. Mm. Kan det vara så att vi kommer behöva dra tillbaka vissa datasätt då som kanske ligger ute offentligt redan, om de inte har tillräckligt samtycke? Jag tror inte att det är omöjligt. Jag tror att det kommer ske i vissa fall. Ja. Vi, för er som har följt den här föreläsningsserien, så har vi tidigare haft en föreläsning av en språkforskare som visade sina medgivande formulär, och de var ganska enkla. Så att det kanske är så att vi behöver också styrka upp stöd för att skriva sådana formulär. Definitivt. Alltså det här är ju verkligen en stödfunktion som kommer att behövas vid lärosätena, hur man arbetar med de här frågorna. Och det är väl där som den här lokala utredningen som jag nämnde för en liten stund sedan, alltså hur ska SU jobba med forskningsdata, är viktig. Alltså som ett första trevande steg mot hur bygger vi upp lärosätes strukturer för support på det här området. Och det är ju någonting som ska vara avdelningsövergripande. Det handlar ju både om juridisk expertis, det handlar om biblioteksexpertis, det handlar om forskningsstöd helt enkelt. Så det är ju något avdelningsövergripande som vi måste bygga upp. Eller om det inte är någon annan som har funderat, nej. Vifta i sådana fall så ser jag här. Jag tänkte också, du sa någonstans i din presentation att det finns en potential att det här lärarundantaget, den regeln vi tillämpar här, att det också kunde stoppa policy som handlar om open access. Varför är det så? Vad handlar det om? Alltså, frågan handlar ju egentligen om vem som bestämmer över upphovsrätten till avhandlingarna. Det är ju det som är kärnfrågan. Och om vi då säger att vi på Stockholms universitet tillämpar lärarundantaget, eller att vi i Sverige generellt ska tillämpa lärarundantaget, då innebär ju det att sista ordet för hur ett verk, ett upphovsrättsligt skyddat verk, får publiceras, det ska ju sägas av upphovsmannen, författaren, alltså forskaren. Och om vi då har en lärosätes lokal eller nationell policy som säger att allting ska publiceras open access, då styr man ju så att säga över huvudet på upphovsrättsinnehavaren hur det här ska publiceras. Det här ställs ju ofta på sin spets, vilket jag vet att du känner till, när det finns till exempel ett publiceringsavtal parallellt med att man disputerar och spikar sin avhandling. Och där vill ofta då forskaren först publicera genom avtalet och sen möjligtvis senare göra sin avhandling tillgänglig på open access. Så där har vi så att säga dilemmat. Det är liksom att man kan inte bestämma åt någon? Nej, det blir på något sätt oförenligt. Om lagstiftningen säger att det är författaren som har upphovsrätten till den här avhandlingen, och sen samtidigt bestämmer man att man påtvingar en viss typ av publiceringsform, så blir det ju juridiskt oförenligt. Och det där är väl ett dilemma. Men däremot kan man ju säga att man bör, till exempel. Eller man kan säga så här, får man offentlig finansiering så kanske måste det publiceras. Och då är det finansiären som bestämmer det i sådana fall. Jag har en liten uppföljningsfråga på det här. Det betyder ju att ur upphovsmannens sida, när det gäller avhandling, så är det lämpligt att göra en sammanläggningsavhandling. Där publikationen då sker kanske open access, men då ägs av upphovsmannen för det bara kappan som då blir. Hur fungerar det förhållandet? För att det är väldigt olika sätt när man behandlar samma publikation så att säga. Vi ser nu omkring i publiken för att se om vi har någon av våra... Vi har nämligen ett stöd för doktorander att publicera sin avhandling här på Stockholms universitet. Jag ser ingen av dem här, så... Vet du hur det fungerar? Nej, men jag förstår väl, din fråga är väl så att en sammanläggningsavhandling, då har man ju ofta ett antal tidigare publicerade artiklar och så skriver man en ny kappa, eller hur? Och då har man ju förmodligen ett avtal med ett förlag eller en tidskrift för de här i sammanläggningsavhandlingen individuella ingående texterna. Och de är ju redan uppbundna så att säga, så att vill man då undvika en open access-publicering, om det är frågan, så skulle man ju lämpligen då kunna publicera de olika delarna i sammanläggningsavhandlingen tidigare. Mm.
Man kan väl också tillägga att de flesta internationella förlag har en klausul i sina copyrightavtal som medger att du får använda, jag tror att det går under någon slags fair use, att du får använda artikeln i din avhandling, men det finns restriktioner. Oftast handlar det om att det måste vara den tryckta avhandlingen. Du får inte tillgängliggöra artiklarna på ett annat sätt elektroniskt. Men det är inte alla som känner till det, och ganska ofta så måste man kontakta förlaget och fråga om lov först också, så man får skriftligt medgivande från förlaget för det. Men kappan däremot, ja, skulle ju då kanske gå under det här bör-kravet. Och så gör vi ibland här på SU också. Att artiklarna finns med som länkar men inte som filer. Men sen så kan man ju väl också, jag vet inte om vi ska gå in på det. Alltså vad är skillnaden mellan olika versioner av en artikel och copyright med det? Men det kanske är för då får vi hålla på 20 minuter till. Jag tror att vi tar det på en annan föreläsning. Ja, precis, det kan jag. Yes, vi har en fråga till. Det borde ju också vara open access precis med samma önskan så att säga från det här sättet. Men samtidigt borde lärarna ta det för lika starkt. Är det så? Ja, alltså om det borde eller inte, det är ju en lärosätets policyfråga. Det ska ju inte jag ha åsikter om som jurist, men om det är en önskan från lärosätet så är ju lärarundantaget lika problematiskt för de typerna av texter. Ja. Yes. Vad säger, känner du? Ska vi... Ja, men vi kan väl runda av. Ska vi runda av? Ja. Men då gör vi det. Ja. Tack för att ni ville komma och lyssna på Tack mig. Tack så mycket.